Så jag tänkte börja med det äldsta som man liksom vet. De äldsta arkeologiska fynden, och det har man gjort i norra Tyskland och södra Danmark. Och särskilt ett fynd som man hittade i Holmegård i Danmark. Det kallas därför för Holmegårdsbåge eller Holmegårdsdesign. Och vad de pilbågsmakarna gjorde, jag ska säga att det här var för 10 000 år sedan ungefär. Så pilbågen är inte äldre än så. Det är inte någonting som har varit med. Man räknar att människan är någonting i stil med 200 000 år. Alltså homo sapiens. Men pilbågen är bara 10 000 år. Alltså är ungefär lika gammal som jordbruket. Men uppkommer inte i jordbruket. Jag ska prata om varför pilbågen kommer till. Eller vad min hypotes är senare. Men vad de här pilbågsmakarna gjorde. Det var att de gick ut i skogen. Det här var en skog som var ungefär som i södra Sverige idag. Den är full med lövträd, mycket ek och alm och lönn och ask och sådana träslag som inte finns här. Och så gick man och tog ut en så spikrak alm man kunde hitta. Ungefär något sånt här bred vid roten. Och så högg man ner den. Och man kollade på barken. Om man tittar på en björk så ser man, det finns alla björkens streck går ju så här, för det är så näverns fibrer går ju sidled. Det är det som utmärker näver från bark. Bark löper ju så här kan man säga. Men alm särskilt, redan bara så här små almar har väldigt tydliga en skorpbark. Som löper väldigt tydligt så här. Då kan man se om barken löper rakt. Då vet man att veden också löper rakt. Om barken istället löper snett så här. Då vet man att fibrerna i träet också löper snett. Och det här kan man se på ganska många träslag. Alm är ett av dem, en ek, lönn, hassel till viss del. Rönn lite grann. Trots att det också har näver. Och så vidare. Man kan se det på skador ofta på träd. Om en björk har fått ett slag till exempel så kan det ha spruckit upp och läkt igen lite grann. Då kan man se hur läkningen har gått. Har den gått snett eller rakt? Eller hur som helst, den här pilbågsmakaren med största sannolikheten han gick ut i skogen, tog ner den här lilla almen, högg upp en 2 meters stump utav den här stocken, klöv stocken med träkilar och sten och horn. Han tog och fettade in ändarna utav den här halva stocken han har då. Eller oljade eller någonting med ändarna så att den inte skulle spricka sen när det torkar. Sen la han den här halva stocken. Han har också tagit av barken. Lite innerbark kan ha funnits kvar, men själva skorparken, ytterbarken har han tagit av. Lägger han den här halva stocken och torkar på ett torrt ställe, gärna varmt i ett par månader. Sen så, det han gör sen, det är att han tittar på, jag kan visa här. Tittar på ämnet, som det nu heter, och tar ut formen på pilbågen framifrån. Alltså hur bågen ser ut framifrån. Tar han ut grovt sett. Och gör också så lång som den ska vara. Det fina här är att när han har tagit av barken och har den här ytan. Det här är en årsring som är precis under barken. Det betyder att från botten till toppen här. Ja, förutom precis här uppe som jag skalat av. Men från botten till hit löper samma fibrer. Det är trådar som löper i träet hela vägen. Och det är ryggen på pilbågen, alltså utsidan av pilbågen, det som är bort ifrån skytten. Det är den som behöver hålla ihop för att bågen ska hålla ihop. Och det är helt enkelt så enkelt man gör det. Den absolut viktigaste delen av pilbågen är helt enkelt ta av barken, så har du den där. Men det är också viktigt att man inte får skador i årsringen.
För det där klipper igenom de där fibrerna som löper genom hela bågen. Det finns lite andra jack och knasigheter i den där också om man tittar noga. Helst så ska det vara liksom helt orört. Man får vara försiktig när man arbetar med att ta bort barken så man inte råkar hugga ner kniven eller sådär. Men det ska vara rent. Det ska vara liksom så att det ser riktigt cleant ut. Och så. Men man tar alltså bort barken innan man torkar det? Det är lite olika på olika trä. En del ska torka långsamt. Mm. Syren till exempel. Fantastiskt träämne om man får tag på tillräckligt långt och tillräckligt rakt. Men det är helt hopplöst att torka. Det måste ta liksom ett år och man måste barken kvar. Man kanske börjar med att ha hela ämnet i en plastpåse med bara ett par hål så att fukten försvinner riktigt, riktigt långsamt. Och sådär. Men björk och alm då som jag tog som exempel, det fungerar bra. Alltså tar man av barken så torkar det snabbare. Och om träet klarar att torka snabbare så gör man så. Om det däremot är lite tveksamt så gör man det inte. Det är också viktigt här att man klyver stocken. För då, det är ju när man klyver som man ser hur fibrerna går. För klyven, alltså splitten, följer ju fibrerna. Jag börjar ju här när jag ska klyva snart. Ni ser att den väcker av lite grann åt sidan. Det ska bli lite spännande att se sen om den liksom rätar upp sig och kommer in eller liksom fortsätter rakt ner. Eller om den kanske drar lite åt sidan. Det kan betyda att fibrerna är lite snea i den här. Vilket jag inte tror. Om man tittar på den här splitten. Här är det väldigt rakt och fint. Så då borde det vara samma sak här. Men det kan vara små variationer i liksom här uppe jämfört med där nere och sådär. Men när man har en hack i ytan, i ryggen. Ja. Precis. Ta upp det här igen. Jag provade det här igår. Det man kan göra är helt enkelt att skala ner till nästa årsring. Och det är inte så himla mycket jobb som man tror. Om ni tittar, det var det jag började pyssla med i toppen här. Sen att jag liksom skrapat av med kniven försiktigt. Och att det är liksom, ser du årsringen? Precis, det är en mörk liksom, yta som man ser. Eller liksom mörkt streck som man anar. Här. Om jag får låna din penna så kan jag markera ut den. Så kan man se. Det kanske är en vanlig sak att se. Sådär, jag målar ut lite grann. Ser du att den fortsätter där? Ja. Ja, det är väldigt tunt. Björk kan vara lite svårt att se. Lönn är helt hopplöst. Och sådär. Men andra träslag som ask eller alm har väldigt, väldigt tydliga årsringar. Ek är också jäkligt svårt. Så det beror lite på. Är det ett träslag där man helt enkelt inte ser årsringarna så tar man helt enkelt och gör sitt bästa. Man kan faktiskt göra på ett annat sätt också. Och det här gör att man kan göra pilbågar utav plank också. Och det är samma metod som man använder när man gör skidor också. Ni som har gjort skidor vet säkert det. Att om man har en bräda, en planka och årsringarna går som helt rakt över den, alltså längs med den. Årsringarna bara sup, sträck efter sträck efter sträck. Vad det betyder är att man har skurit ur brädan precis rakt i träet. Så länge de är helt raka, de här årsringarna, så, vad heter det, så liksom, så är det
ett jämnt lager med fibrer på ytan. Och det kan man ju faktiskt göra på en sån här också. Om man skulle så att säga hyvla ner den så den blir helt platt. Det här kallas en pilbågens krona. När den är böjd så här. Eller liksom har en välvning. Men om man skulle hyvla ner den så den blir helt platt. Då skulle årsringarna gå som raka streck längs med här. Och då skulle det också vara tillräckligt stark för att göra en båge av. Men det är ganska svårt att göra. Jag har faktiskt bara provat en gång och den bågen gick av. Men den var ganska kvistig och dåligt sådär. Men om man ska göra en båge från virke som man hittar på i butik, i liksom på Bauhaus eller något, så är det just raka årsringar som löper längs med plankan som man ska kolla efter. Sen finns det en ytterligare metod att rädda ryggen om den har fått sådana här hjärt. Och det är att vad man kallar backa bågen. Jag tror att det kommer från engelskan, för det heter ju back, the back of the bow. Och då säger man to back a bow är helt enkelt att lägga på ett lager utav någonting som är hållbart på utsidan. Traditionellt har man använt mycket senor. Man har använt råhud, lintyg, lite allt möjligt som är starkt att dra, hampa och så. Man kan ju limma på en gammal t-shirt om man vill också, som just har så syfte att trycka ner fibrerna. Det som händer vid ett sånt där jack, när man börjar böja det, så är det att den sprätter upp. Det blir stickor liksom. Så om man har något lager där som håller nere stickorna så kan det fortfarande hålla ihop ändå. Men tillbaka till den där stenålders pilbågsmakaren. När han har huggit ut bågens form framifrån så jobbar han då från buksidan. Alltså insidan av bågen. Det är här han tar bort trä. Så att säga. Lämnar ett handtag som är lite tjockare så att som inte böjer. För det gör att han kan göra handtaget smalare. När handtaget är smalare, det betyder att pilen inte behöver böja så mycket runt pilbågen när man skjuter den. Och det betyder högre precision helt enkelt. Det gör också att det spelar ingen roll hur bred pilbågen är här uppe. Man kan ju inte göra en 7 cm bred pilbåge som är bred över hela. Dels går det knappt att hålla en båge som är så bred och så platt. Liksom. Det är väldigt svårt och konstigt. Samtidigt som pilen då måste svänga väldigt mycket för att överhuvudtaget liksom träffa där man siktar. Och med så mjuka pilar så är det stor risk att de går av när man skjuter dem. Så han gör det där stela handtaget. Han gör de ganska breda böjande ytor precis från handtaget. Och sen stela toppar längst ut. De här stela topparna, de gör han väldigt smala framifrån sett. Men bara lite bredare. Eller tjockare här från sidan sett. Det gör att de fortfarande är stela. Men de innehåller mindre trä. Än om de hade varit liksom lika breda hela vägen upp. Och haft samma styvhet. Så det är mindre massa här uppe. Och det är en sån här grej som är central i pilbågsbygget. Att ha lite massa i topparna. Man försöker få ändarna så lätta som möjligt. För det gör att mer energi sparas åt pilen. Det gör helt enkelt ett effektivare vapen. Den använder energin genom, den stoppar in energin i pilen. Istället för att frakta en massa tung död ved. Helt enkelt. Jag tror att alla förstår att om man har en bra pilbåge, en färdig pilbåge, man sätter på två mjölkpaket, ett mjölkpaket i vardera änden, ett kilo i vardera änden, så tror jag alla förstår att den bågen skjuter inte särskilt snabbt. För att det är så mycket vikt. Liksom. Det är fortfarande samma energimängd, samma liksom, säger man, newtonmeter och allt vad det kan tänkas heta, joul och sådär. Men det sker inte snabbt, utbytet sker inte snabbt.
Och det är därför jag har med den här då. För den här bågen är i princip inte en replika. Och den har lite en så här, vad kan man kalla det för, fiskmåsform. Alltså en slags fågel som flyger i solnedgången, om ni ser här. Och lite svängda så här. Men formen framifrån och materialet, alm, är i princip identiskt. Snudd på. Den här har också lite, här har fibrerna svängt. Så därför är den sned här uppe och lite böjd så här. Jag har följt fibrerna helt enkelt. Men ja. Jag har två frågor. Ja. Du sa Holmgårdsbågen är den äldsta man har funnit där i Sverige då. För jag tänker som i Amerika och sådär. Ja. Har de väl haft replika? Det är de äldsta man har hittat, punkt. Ja. Man tror att pibågen kom till Amerika för, jag tror, jag kan inte det här, men jag tror att folk vandrade över Beringsund för 4000 år sedan. Och då tror jag man hade med sig kunskapen om pilbågar. Man ser faktiskt ganska stort släktskap mellan pilbågarna i, va? Det måste ha varit yngre också. Det måste ha varit det har varit två vandringar tror jag. Och jag tror att det var en yngre vandring också som jag tror var 4000 år. 4000 år, det borde vara omöjligt för då, ja, då måste de ha använt båtar i så fall. Ja. För det har varit två fyrnadsinvandringar som man kallar. Ja. Nej, det är det jag tänker, att det borde ha varit lika hög havsnivå som nu. Ja. Men de kan ha varit båtar. Jo, jag tänkte det, att det måste det de... Jag vet inte, men vad jag vet är att det finns släktskap mellan bågar i Nordamerika och i Asien. Jaha, men de måste vara den första invandringen, eller? Nej, för bågar är inte 20 000 år gamla. Ja, men det kan ju ha varit... Så det måste ha funnits något... Det har funnits med båtar. Ja. Ja, det måste ha varit någonting sånt. Jag vet faktiskt inte. Sen min andra fråga. Ja. Den här går ju som lite grann neråt vid handtaget. Ja. Är det samma princip som den här då? Att det är samma fibrer som går, eller har du... Ja, det är samma fibrer som går. De vid handtaget? Nej, man bryter dem inte vid handtaget heller, trots att det är stelt. För det böjer sig mikroskopiskt ändå lite i handtaget. Eller det blir liksom kraftpåfrestningar här ändå. Om man inte har ett väldigt brett, eller bredare i alla fall, handtag än den här. Tror jag. Jag skulle aldrig göra det i alla fall. Utan det här är helt enkelt en naturlig dimp i träet. Och så här ämnet råkade se ut. Sen kan man ju också när man är liksom halvvägs klar sätta bågen och ånga handtaget eller värmare med torr värme över glöd till exempel och sådär. Göra det varmt och pressa ner det och få den här böjen i handtaget. Man brukar kalla det för setback. Att handtaget är liksom bakåt. Sådär. I princip så, varför man gör sånt och varför pilbågar ofta har så här svängar och kurvor och sådär. Det är för att i princip ska man säga att Ju mer man måste böja bågen för att få på strängen, alltså med andra ord, ju mer böjden är framåt eller åt fel håll, så desto mer effektiv är den, desto mer energi lagrar den. För när man drar strängen och släpper den, då tror bågen att den ska till sitt neutralläge, eller hur? Den ska ju liksom hela vägen till den formen som den har utan sträng. Och det betyder ju alltså att den energin som man drar på, som man sätter in i bågen när man sätter på strängen, den kommer pilen till del när man släpper strängen här ute liksom. Så därför håller man på så här och sätter in setback och man rekurverar, som det heter, ändarna och så här. Man försöker få det så mycket som möjligt. Så där. Och det är också...
Ja. Du stränger bågen från ryggsidan alltså, mer eller mindre. Hur, alltså hur, från vilket håll sätter du på strängen? Så här. Ja. Just det. Den här bågen måste ju liksom, ja jag vet inte vad man ska säga, den har väl... Kanske 5 kilos energi i sig, när strängen har på. Kanske 10 till och med. Svårt att säga. ja. Alltså, det är vilken ryggen är... Ryggen är det här. Den, ja, och det är den som är det här. Precis. Men där har du tagit bort ett till lager, har du inte? Eller har du bara skrapat av barken? Jag har bara skrapat av barken. Man ser de här bruna fläckarna som man ser här. Det är faktiskt spår av innerbark. Och så är det ofta när man tar trä på vintern. Vilket är väldigt bra att ta på vintern. För det innehåller så lite fukt som möjligt. Det finns ingen sav i träet på vintern. Så det är liksom redan ganska torrt. Så att säga jämförelsevis. Nackdelen när man ska säga är just att barken ofta är liksom klistrad på träet. Så då blir det ofta såna här lämningar av innerbark. För det är liksom inte ja, sitta med typ synål och hålla på och pilla bort de här små fläckarna. Det är ingen idé. Dessutom om man skulle använda bågen för jakt så är det faktiskt bara bra att ha kvar lite bark. Då kan man, för det gör att man har till exempel någonting att fästa färg på eller någonting. Så man kan kamouflera det. Den här bågen är ju inte alls anpassad för jakt. Du kan inte springa runt med så här blank, vit eller ljus pilbåge om man ska jaga. Då måste man ju kamouflera den. Så därför har man ju alltid hållit på att måla pilbågar också. Eller som samerna har gjort här. Man tar björknäver, den tunna liksom inre, ett inre lager av näver. Och man virar runt så här. När den är färsk då. Så kokar man den och virar. Eventuellt använder man någon slags lim eller kära eller någonting för att få det att fästa. Så att bågen i princip ser ut som en björk. Alltså får det sig naturligt att passa in. Och så. Men om man hade sparat ganska mycket av innerbarken här så skulle man kanske kunna ta bara sot eller någonting så här. För att fästa. Blanda olja och sot eller någonting. Så det skadar inte att ha kvar av innerbarken? Nej, det beror lite på. Men så här små fläckar skadar inte. Eller liksom så. Viss innebark är mycket starkare än annan. Innebarken av alm är känd för att vara väldigt stark. Man kan göra repet av det. Man kan till och med göra pivotsträng om man är duktig. Så den kommer med sin egen sträng också, kan man säga. Men till exempel lönn som jag också har tagit på vintern och gjort bågar av. Som jag har sparat mer bark än det här. Det här är ju bara liksom minsta möjliga så att säga. Då har det ibland spruckit. Alltså när jag sen har börjat skjuta bågen ordentligt så har det sagt knäpp. Och så blir man skiträdd för man tror att bågen har gått av. Och så tittar man så är det bara innebarken som har gått av. För den har liksom, den är inte alls lika trådig, stark. Och det finns också en till fara där om man lämnar innebark. Och det är att om man har ett ganska tjockt lager av innebark. Om man gör bågen, det är ju väldigt, väldigt viktigt hur bågen böjer sig. Det ska jag komma till sen. Alltså att den ska böja jämnt och fint och på ett visst sätt. Den ska ha en viss form och sådär. Om då man har ett tjockt lager innebark här. Som sen spricker och går av. Då kommer du ha en punkt där du helt plötsligt har mindre material att böja. Det betyder att du kommer böja lite mer precis där. Så att det kommer få liksom en ojämn böj. Liksom. Så därför så, när man börjar arbeta med bågen så att man får den att böja. Det kallas tillering eller en tillerprocess. Eller att man tillerar en båge. Eller tillrar. Det är ett engelskt lånord, tiller. När man börjar böja så måste man vara säker på att det som är på ryggen, det ska stanna där. Liksom, att det gör det. Så att säga. Tänkte jag säga mer?
Jo, jag tänkte berätta om min hypotes om varför man börjar med pilbågar överhuvudtaget. Det är för att, så, som jag sa, så är det alltså samma period som man börjar med jordbruk. Man tror att jordbruket kom igång, eller man började med jordbruk på framförallt Mellanöstern utav en uppsättning av anledningar. Det var dels befolkningsökning, det var fler folk än vanligt så att säga, av någon anledning, som jag inte vet. Och det var också klimatförändringar. Men det var en liten istid där vid ungefär 12 000 år sedan. Som gjorde att områden som tidigare hade varit skog blev stäpp på de här områdena. Folk blev tvungna att äta gräs helt enkelt. Då började man med odling av det. Så det var utav tvång, inte utav att det var så himla fantastiskt mycket bättre. Men vad som händer i Europa under den här tiden, det är ju, jag tror det brukar kallas the Paleocene overkill. Det vill säga många av de här stora däggdjuren som man jagade. Mammut till exempel är väl den kändaste. Så jag kan inte de där så bra alls. Inte alls egentligen. Många av dem dör ut helt enkelt. Man tror att det är för överjakt. Men det kan också antagligen ha klimatiska anledningar också. För det sker på andra platser i världen också. Var det Nordamerika också? Vad sa du? Var inte Nordamerika likadant? Jo, men typ. Exakt. Det fanns ju folk där också, så det kan ju rent teoretiskt att det var en kombinationseffekt på båda ställen. Ja, det behöver inte ha varit samma uppsättning anledningar på samma ställen heller. Nej. Men hur som helst, i Europa så dör de här stora djuren ut. Man jagar inte dem längre. Och en mammut kan ju vara lite svår att jaga med en båge kanske. Kan jag tänka mig. Men vad man jagade med då var ju såna här atlatl. Alltså pilkastare. Eller spjutkastare. Men som en liten, alltså som en pinne eller ett snöre som man fäster. Man har en stor pil som kanske är 1,5 meter lång. Som man helt enkelt får extra kraft i den här pilkastaren då. Och så jagar man många jägare samtidigt. Där har man hittat i grottmålningar då att man har avbildat den typen av jakt. Men när de här dör ut. Du kan jaga rådjur eller mindre vilt, älg, med atlatl, pilkastare. Eller spjutkastare. Men det är inte så vidare bra. En båge är mycket mer dold. Du kan använda den mycket mer. Alltså du kan smyga mycket bättre med den. En atlatl är en större rörelse. Det är också ett vad ska man säga, överdimensionerat vapen för att döda en hare. Eller vad det nu är. Liksom. En pilbåge är däremot mer praktisk. Och mer effektiv. Mer vad ska man säga, stealth. Smygande. Än en spjut. Så jag tror att det var någon sån anledning att pilbågar började. Då, i Europa just. Tror jag. Jag tror inte det var. Historiskt sett så har man försökt få det till att jo, men pilbågen upptäcktes i Europa och det var för att vi europeer, vi är ju faktiskt bäst och vi är så himla smarta på det här med uppfinningar och teknik och sådär. Men jag tror att det var snarare en sak av nöden. Just då. Vad sa du? Precis som jordbruket. Ja. Jordbruk var ju ingen bra grej. Alltså, medellivslängden sjönk ju rakt ner i backen när de började med jordbruk. Precis. Men båge, alltså idén om en pilbåge. Vill ni titta på den här? Kan jag skicka den till oss? Idén om bågen sprids ju globalt och inom några tusen år så finns den praktiskt taget över hela världen. Den finns, det är några ställen där det inte finns, typ Nya Zeeland och Australien tror jag är de enda ställena. Jag är inte helt säker på Australien, men Nya Zeeland i alla fall. Där jagar man med spjut även när västerlänningar kom och hittade Nya Zeeland så att säga. Eller hittade till Nya Zeeland på ett sätt. Men hur ser det för tillbågen till exempel för sandfolken i södra Afrika då?
De jagar ju med pilbåge. Mm. Ja, hur tror du? Ja, gissningsvis med bantufolken när de vandrade ner norrifrån. Säkert. Alltså folk pratar med varandra. Folk träffas ju, pratar, köper, säljer, byter grejer med varandra. Det har man ju alltid gjort. Liksom. Så en god idé sprider sig liksom. Mm. Man kan säga att olika bågdesigner, eller ja, de är ofta anpassade efter den miljö där man använder dem. Till exempel folk som har levt i torra områden där det kanske inte finns mycket träd alls. Där har man ofta haft, då har man fått använda sämre trä så att säga. Det man har gjort då är att då har man fått göra bågar som är alltså inte så böjda framåt. Så att säga. Så man inte behöver böja särskilt mycket för att få på strängen. Utan de har varit böjda mot strängen. De har haft toppar, ändarna har alltså böjts mot strängen istället för ifrån dem. Som är liksom vanligt att se nu. Man kallar det för rekurv eller reflex när det är böjt framåt. Det här kallas för deflex. Alltså de böjt mot strängen. Det gör att man kanske knappt behöver böja bågen för att få på strängen. Men det gör att man kan, den är väldigt lätt att dra i början men blir extremt trög sen. Man kan få, de är ofta tyngre att dra. Man kanske är 70 pund istället för 50 pund. Men det liksom jämnar ut sig så den skjuter fortfarande en pil lika snabbt som en rak 50 punds båge. Men det sparar träet. Alltså det sprider, det minskar påfrestningen på träet. Väldigt fuktiga områden så har man för att, alltså typ Amazonas till exempel, så har man, fått göra väldigt långa pilbågar. Just för att man vill ha den här effektiviteten av en rak pilbåge. Men det är så fuktigt så träet suger åt sig all fukt och tar såna här, får sån här strängfölj då, eller det blir deflex om den är för kort. Så vad man istället gör är att man gör bågar som är kanske 2,5 meter långa och har en sträng som är liksom knappt någon stränghöjd alls. Alltså stränghöjd är hur högt upp strängen är ovanför handtaget när den är strängad. Man kanske bara har ett par centimeter och så drar man bågarna kanske hit istället. Sådär, just för att få mer trä som arbetar. Och på så sätt så bibehåller man en snabbskjutande båge utan att få att träet sätter sig. Det finns massa olika exempel på sådana här saker. I till exempel norra Kanada så har man där fanns det kanske inte trä överhuvudtaget knappt. Så där använder man horn och ben till exempel, men horn och ben är inte alls särskilt tåliga i att ha som rygg på pilbågen när man sträcks ut. För det är så, vad säger man, fragilt, det spricker. Sprött, tack. Så vad man gör istället är att man kan limma på ett lager med senor på. För senor är extremt bra att ha som rygg. Det är extremt starkt och elastiskt. Men där uppe så kan det också vara så att det är för kallt för att hålla på med lim. För det är lim man använder. Det är ju alltså man kokar senor eller hud eller ben också kan man göra. Man kokar det till exempel, man kokar ju gelatinet typ. Och det stelnar i liksom rumstemperatur. Så vad man gjorde var helt enkelt att, och det kunde man inte arbeta med helt enkelt, för det stelnade för snabbt, tror man. Alltså det här är en hypotes i alla fall. Det stelnade för snabbt, det var för jobbigt att hålla på och jobba med när det var liksom nollgradigt. Man vill gärna ha det varmt när man jobbar med sånt. Så vad man gjorde var helt enkelt, man tog senorna och så flätade man ett rep av det, något så här tjockt. Och så satte man på det. Liksom spände upp det. Man gjorde en båge som
Nu såg de inte riktigt ut så här, men ungefär. Om man säger att det såg ut så här framifrån med ben, så kanske man gjorde en klyka här uppe. En tydligare klyka, en avsmalning. Så fäste man repet här till hit. Och kanske spände bågen åt fel håll för att få på den, till och med. Lite grann. Och sen så satte man på strängen åt det här hållet. Då tar den här strängen liksom all tension eller drag som hamnar i utsidan annars. Så avlastar man hornet eller benet. Och så tog man då surrade fast det här med senor runt om också sådär, för att hålla det på plats och sådär. Det är ju ganska avancerat. Då kunde man till och med ha som en pigg så här av horn eller ben i den här strängen, så man kunde veva upp den, spänna den. Så om det var väldigt fuktigt, rå sommar med mycket regn och så här, då blir senor, de blir mer elastiska, de sträcker på sig när de tar åt sig fukten. Så då blir bågen slö. Då kan man bara spänna åt den. Spänna upp bågen, få den att skjuta snabbt igen. Var det torrt istället, bågen blev för styv, skulle man slappa ut. Ganska händigt. Justerbar styrka. Så ja, det finns massa sådana exempel helt enkelt på olika lokala varianter som ofta beror på tillgänglighet av material, klimat och sådär. Men om där ben och horn, måste inte de ha varit ganska mycket kortare? Det måste ju vara jättesvårt att få tag på ett benstycke som är släppas långt. Jo, de är ofta kortare. Man tog ofta två horn eller till och med flera. Man alltså la ihop på något sätt. Man kunde göra med någon slags bas. Fast det kanske på andra ställen också. Men du har rätt. De är ofta kortare. De är kanske runt en meter, 1,20, 1,30 kanske. Oftast. Vad man brukar säga de mest effektiva utav de traditionella bågarna, det är de som man brukar kalla för hästbågar. Och det är folk som levde i framförallt Asiens liksom stepper, mongoler, turkar, skiter, tror de heter så, skiter, hummer och så vidare, perser. Alla hade olika varianter utav de här, samma typ av båge. Och då använde man tre material. Man använde horn på buksidan, för det står emot att tryckas ihop, står emot kompressionen väldigt bra. Sen har man en bas av trä för att liksom hålla ihop konstruktionen så att säga. Och sen har man senor på utsidan. Och de är ofta korta, de kan vara från kanske bara en 70-80 cm, ja lite längre, 90 kanske, till 1,5 max. 1,30-1,40. Och vad som är distinkt med dem är också att de är väldigt rekurverade. De har väldigt mycket framåt så här i ändarna. Ofta långa. Det kallar man öron. Öron säger man om när man har tagit ett annat stycke trä. Nu är det här ett jävligt dåligt exempel. Men ett annat stycke trä som man helt enkelt har ångat till och böjt i en böj. Och så limmar man på det här på utsidan och surra fast med senor. Så det är liksom löstagbara, skulle man kunna säga. Separata, det kallar man för öron. Och de bågarna, de ser ut så här ungefär när de är osträngade. Och så böjer man dem så här mycket för att få på strängen. Och det är ju helt galet. Alltså när man har fått på strängen på de där, så har de hur mycket energi i sig som helst. Och de är dessutom så konstruerade att man kan dra dem väldigt, väldigt långt. 32-33 tum. Man pratar alltid tum och pund med pilbågar. Förresten. Jag gör det automatiskt. Men, ja. Så de är de bågar som man har skjutit längst med. Liksom traditionella bågar. De kan skjuta 800 meter, 900 meter.
om man har lätta pilar och kanske lite vind i ryggen. Och det är förbannat jävla långt. Varför man kallar dem hästbågar är helt enkelt för de är små, alltså ändå så kraftfulla så folk red med dem. Och när de är så små så kan man manövrera dem på hästryggen så mycket lättare. Man kan dra den över hästen, men det är lite svårt att göra om man har en 2 meter lång stolpe som man ska hålla på och manövrera liksom. Så där är det så här, alltså de bågarna måste nästan ses i sitt sammanhang, alltså att de tillhör hästen. Alltså det var inte folk som gick omkring med pilbågar och alltså på marken, med fötterna på marken, utan det var med hästen som den bågen liksom kom till sin rätt. Det finns, på engelska så finns det ett uttryck som heter the parting shot. Vilket är liksom det sista försöket eller något så här som jag översätter det till. Eller jag vet inte riktigt vad det betyder, men det sista liksom någonting. Och det kommer utav folket, jag vet inte vad man säger på svenska, men parthians eller någonting sånt där. Som när de stred så red de iväg och så drog de ett sista skott över rumpan på hästen, rakt bakåt. Då var bågen så pass liten att den kunde vara liksom ovanför hästens, vad säger man, rumpa. Länd. Ja, tack. Det uttrycket finns i engelskan och det kommer därifrån, från de pilbågarna. Alltså. Ja. Men lite mer modernt då, eller lite mer modernt. Men betoning på lite, alltså medeltid. Det är kanske det mest kända så här pilbågstiden som vi i Europa förknippar i alla fall med pilbågen, framförallt den engelska långbågen. Och som är långbåge är ju alltså en benämning som man använder i engelska armén för framförallt för att skilja mellan långbåge och crossbow, alltså armborst. Armborst är ju en båge som ligger ner och har en kolv som gevär. Och för att skilja det, alltså ha olika benämningar på olika bågar, så sa man crossbow och longbow. Longbow är på lången, längden, eller höjden. Men de var också långa. De var lika långa som skytten eller lite längre. Och jag kommer inte ihåg, det var någon jag pratade med häromdagen där jag berättade lite om vad jag nu kommer att berätta. Jag tror det var det. Kanske var det, Mattias, jag kommer inte ihåg. Men jag tycker det är intressant att prata om den engelska långbågen och den tiden, den kontexten som den fanns. För att den är på något sätt relevant för vad vi gör här. Alltså med gruvan och så. Det var alltså så att England och Frankrike var i krig. Big surprise. Och England var utfattigt. Man hade riktigt ont om pengar. Man kunde inte köpa in stål och göra rustningar och svärd av. Det var himla dyrt. För vad man istället gjorde var att man köpte billigt trä från Spanien. Gjorde billiga pilbågar, massproducerade enorma mängder utav idegran. Träslag som växer söderut. Extremt bra pilbågsmaterial. Men vad det är extremt bra är att man kan göra väldigt långa bågar. Väldigt starka bågar. Står emot extrema påfrestningar. Och om man ska göra en bred båge, då behöver man ju någonting så här. Sånt här brett. Liksom, utgår ifrån. Men om man ska göra en smal båge, då skulle nästan den här kunna räcka till 2 bågar. Om man var duktig på att klyva den. Det betyder att anledningen till varför engelska långbågar var så långa, det var framförallt utav ekonomiska anledningar. Man kunde få ut fler bågar av samma trä. Man kunde klyva det fler gånger. Göra dem smalare och lite längre. Så fick man ut mer pilbågar av trä. Så det var en ekonomisk sak. Det var inte att bågen var så fantastiskt mycket bättre. Så gjorde man då de här skittunga. Man säger tunga när en båge är tung att dra. Inte att den väger mycket alltså.
Man gjorde något skittunga, 130-150 pund, även högre, 170 pund var inte ovanligt. Så det var alltså extrema tyngder. Ingen av oss kommer ens i närheten av att kunna dra en sån båge. Man behöver halvt nio för att träna, nästan. Men man behöver i alla fall vara skitstark. Och det gjorde man för att kunna skjuta långt. Så man kunde dra såna här pilar, pilregn på långt håll. Fienden. De jävla fransoserna. Så. Men det, och så använder man också tunga pilar. Man pratar om quarter pounder. Alltså pilar som väger 120 gram eller något sånt här. De pilar som jag har med mig här, de väger väl kanske 20-30 gram. Man sköt alltså quarter pounder med en sån här båge. En bieffekt av det här var ju att om man sköt på nära håll så kunde man alltså penetrera rustning om man hade, rätt spets på. Då gjorde man en speciell spets som kallades bodkin point, som var liten och tjock och lite trubbig nästan, som just gjorde så att den inte vek sig när den träffade stål. Men vad det här gjorde då helt plötsligt, så, det var ju, ska sägas också att det var alltså lag i England under lång tid, att alla män, alla dugliga män skulle träna pilbågsskytte en dag i veckan. Så efter kyrkan varje söndag så träffades män uppe på kyrkbacken och sköt pilbåg ett par timmar i England. Det var en stor del liksom av Englands medeltid, pilbågen. Så på grund av att England var utfattigt och var i krig så fick man alltså en befolkning som var helt proppfull av pilbågar, alltså massor med pilbågar i omlopp. Folk hade de här. Och massor med karar som visste hur man använde dem. Och det var ett vapen som kunde skjuta adelsmän i sina rustningar, kunde fälla deras hästar. Den här alltså bågen gjorde, det som man inte tänkte på riktigt, det var att det på något sätt vände samhällsordningen. Det gjorde att, och George Orwell har skrivit en artikel, inte om just det här, men han skriver lite grann om vapen. Det är en fantastisk liten essä som heter You and the Atomic Bomb. Och då skriver han om det här och så säger han att it gives claws to the weak. Det ger klor till de svaga. Och det var precis vad det här gjorde, den här bågen. Så jag tror inte att det är en slump att det är precis i den här perioden och med den här med bågen som attribut, som Robin Hood blir en stor legend. Han som stjäl från de rika och ger till de fattiga. Alltså ett civilt motstånd, helt enkelt. Och det är utav den här bågen då som ändrar samhällsordningen. Eller maktrelationen mellan olika samhällslagen. Vet du någonting om hur man hanterar det, om man förbjuder det sen? Nej, jag vet faktiskt inte. Alltså så småningom så ersattes ju bågen med armborst i militära sammanhang och i större del. Och utav så vidare, så småningom då krut, såklart. Men jag vet inte det. Jag vet en sak man gjorde dock. Man förbjöd jakt på rådjur, på hjortdjur i England. Det var förbjudet. Och det var egentligen, skulle man kunna se det som någon slags miljölagstiftning. Alltså för att skydda från överjakt. Men det var ju också, ett jävla påfund. För folk blev ju skitförbannade. Och det är ju också en sån här grej med Robin Hood just. Att han bor ute i skogen och de jagar sin mat med sina pilbågar. Det är ju liksom en berättelse om motståndet mot den elaka kungen liksom, och överheten. Och så. Den berättelsen tycker jag om. Så. Men sen dog väl liksom pilbågsbygge ut mycket, kan man väl säga, världen över, när krut kom. I Japan levde fortfarande en kultur kvar i samurai-traditionen, så. Där pilbågsskytte var mycket en spirituell sak, meditativ. Och också i Nordamerika där, som då koloniserades, och
det är klart att urbefolkningen börjar använda gevär och så, men pilbågen har en fördel mot gevär, och det är att den är helt tyst. Så man kan jaga i sina skogar utan att upptäckas av kolonialmakten. Så därför lever fortfarande till en förvånansvärt stor grad fortfarande en del traditioner kvar i Nordamerika som vi har eller ursprungsbefolkningen. Men mycket, mycket kunskap är förlorad också. Samer, prata lite om deras bågar då också. Är också en sån här båge som är anpassad väldigt efter flora och fauna och klimat. Man använder ju björk och tjurtall. Jag har spanat ut just så här två exempel här borta på vad man skulle kunna ha tagit för något som vi kan gå och kolla på sen någon gång. Nästa gång vi går upp till vägen så kan vi stanna och kika på de träden. Ska jag berätta lite mer om just så. Men björken är, som ni också ska jobba med sen, den är väldigt bra i drag. Man pratar om drag och kompression. När man böjer en båge, eller när man böjer vad som helst, när man böjer en pinne, så händer två saker i pinnen. Det ena som händer är att insidan komprimeras. Den trycks ihop, den blir kortare. Och utsidan sträcks ut, den blir längre. Så en bra båge måste kunna stå emot båda de här krafterna. Måste kunna stå emot draget så den inte spricker. Och den måste kunna stå emot kompressionen så att den inte blir permanent böjd och därmed slö. Och om en båge är riktigt dålig på att stå emot kompressionen, då blir det vad man kallar kryssaler. Det är kompressionsfrakturer. Det är alltså frakturer som löper så här, kors och tvärs över så här, bågen. Från sida till sida. Och det är helt enkelt att träet har kollapsat. Det klarar inte att stå emot det enorma tryck som blir. Och det som till slut händer då är att om träet kollapsar här och det blir en spricka här, då börjar bågen böja mycket precis på den fläcken. För det finns ingenting som håller emot det. Och när det sen, liksom när det böjer så tvärt, när det böjer tvärtare och tvärtare, jag vet inte om det är ett ord, men nu är det det. Så klarar inte till slut ryggen påfrestningen och bågen spricker. Så det kan se ut som att den har spruckit på exakt samma sätt som när bågen inte höll i drag. Alltså den spricker liksom upp så liksom. Men anledningen är ursprungligen att den inte klarar av kompressionen. Så bågen kan spricka utav både kompressionsfel och dragfel, om man nu säger. Jag gjorde faktiskt en båge utav rönn som beter sig ganska likt björk, kan man väl säga. Jag försökte göra den ganska tung, 65 pund ungefär. Och jag hade fått för mig att jag skulle göra en rundad buk, en buk med en krona så här. Och när man har en krona, ju högre krona man har, desto mer koncentreras ju påfrestningarna till mitten av bågen, här, längs med. Den här bågen har ju en viss krona, den har ju en viss välvning så här. Det betyder ju att den är tjockare precis på mitten än ute vid kanterna. Och ju tjockare någonting är, desto styvare är det ju att böja. Så utav den kraft eller det motstånd man känner när man böjer den här, så lagras det mesta av den energin, lagras precis i mitten, i toppen på kronan. Och det är samma sak med buken. Om man gör en rundad buk så blir påfrestningen störst i mitten. Och det var så jag försökte göra med den här rönnbågen, för jag ville ha en rund, skön buk att hålla i. Rund, skön buk att hålla i, det lät så konstigt. Men inte i pilbågssammanhang. Skratta lite. Men då fick jag såna här kryssaler, alltså sprickor som löpte kors och tvärs över buken. Och så drog jag upp den där, satte den på, man har som i verkstaden i alla fall, så har jag vad jag kallar för tillerträ, det vill säga en planka med jack nerskurna på vissa avstånd, vissa tum. Så
så här 27 tum, 28 tum, 29 tum. Så, där. Så kan jag ta bågen så här, sätter strängen i en sån här skåra. Så drar jag bågen upp tills plankans ände. Så sätter jag ner den där. Då sitter bågen fast i den här plankan. Det ser ut som ett gigantiskt armborst ungefär när man har spänt upp den. Spände jag upp den här bågen då till 28 tum, dess draglängd. Och så hörde jag ett knäpp. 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 Och så tog jag av den, kollade, vad är det som knäpper liksom. Provade jag igen. Då var den lättare att dra. Då vägde den kanske 55 pund istället för 65 pund. Samma sak igen. Jag spänner fast den. Jag hör de här knäppen. Knäpp, knäpp, knäpp. Tar av den igen, kollar vad som händer. Ja, någon ny spricka har kommit så här. Provar igen och igen. Och till slut så väger bågen alltså bara 45 pund. Den har gått ner 20 pund i vikt. Alltså i dragvikt då. Och så säger det pang. Så bara går den av. Sprängs. Och då har alltså successivt blivit fler och fler sprickor. Den har liksom kollapsat, kollapsat, kollapsat. Så varför vikten går ner är helt enkelt, det är mindre som trycker emot hela tiden. Det är mindre trä som jobbar liksom. Och till slut så bara sprack det liksom. Men björken är lite likadan. Det är det som är lite knepigt. Egentligen så är björk inte så här kanonbra nybörjarämne egentligen. För att det är lite dåligt i just kompression. Det är lite svårt att jobba med. Man måste vara försiktig när man får den att böja sig. Man måste få den att böja jämnt och fint. Det är det första. Alltså, ju jämnare böjen är, desto mer sprids påfrestningarna ut över ett längre avstånd. Och det dämpar. Men det här visste ju såklart samerna. De visste ju att björken, det är bra trä att göra båge av. Men den sackar ihop efter ett tag. Den är lite känslig. Och den är dessutom ganska fuktkänslig. Alltså med luftfuktighet och sådär. Så när det är fuktigt väder på sommaren, då blir den slö. Och på vintern så tenderar den att spricka när det är så här riktigt kruttorrt. Så vad man gjorde var att man tog ett annat trä som är enastående bra på att stå mot kompression på insidan. Och det är tjurtall. Eller tjurgran. Det var lite olika, men jag skulle tro att man främst använder tjurtall för den är mindre kvistig.